Nu kan vi köra. Jo, vi har ju jobbat med Unifikt och tanken från början var ju att vi skulle ha fysiska träffar. Men så blev det ju inte, så vi fick styra om det till digitalt. Och då fick vi också en ny utmaning. Det var hur ska vi nå ut till alla våra, till vår målgrupp. Så vi tog kontakt med fritidsgården som vi har haft jättemycket hjälp av och även elevhälsan. Och du får fortsätta där, My. Förutom det så startade vi ganska snabbt upp alla sociala medier och försökte få ut det digitalt så snabbt som möjligt. Så vi startade Facebook, Instagram och fick även använda oss av fritidsgårdens Instagram för att komma ut. Och fick på så sätt ändå kontakt med, jag har en hund här som inte är jätteglad över att behöva vara inne. Evelina, ta du så jag släpper ut henne. Okej. Okay. Jo, och de här sociala medierna, vi körde igång, vi gav sådana här typ hälsotips och coachninggrejer och vi hade lite små tävlingar just för att vi skulle få kontakt med alla de här ungdomarna. Men den första fysiska aktiviteten som vi hade, det var i slutet av januari med under polarvinternatten i Gällivare. Då körde vi en geocaching-runda som vi då la ut då på sociala medier. Och vi fick även använda oss av fritidsgårdens Insta-konto. Och det gjorde vi också i en samverkan med de andra enheterna inom ung och fritid. Vi hade Biblo, museet, fritidsförvaltningen, ja, kulturskolan som vi är då och fritidsgården. Så att vi la ut frågor. Vi gjorde det som en tävling då. Vi la ut lite frågor och lite boostande grejer på varje ställe runt om i samhället. Ja, men på museet och Biblo och så vidare. Och så la vi ut koordinaterna då på sociala medier. Så då fick de gå runt då och jobba med det här. Då kan väl också hjälpa till att berätta mer om det. De fick skicka in frågorna via Instagram, va? Ja, de fick första koordinaterna. Och efter det så fick de nästa koordinat på varje ställe för att de skulle gå vidare till nästa del som var med. Mm. Och skickade in alla svar på Instagram och var med och tävla om olika priser. Mm. Och det var ju tankt. Förlåt, vi har fått en fråga här i chatten från Anna-Karin Hagström. Ja. Och då är frågan, är Unifikt ett vedertaget koncept? Vad innebär det? Hur tänker ni då? Alltså det är ju ett projekt. Det är ju ni själv som har hittat på begreppet, eller en ung person. Nej, det gäller vare. Det är vi som har startat upp det här och själva namnet Unifikt är en elev i Tjotja som har kommit på. När vi jobbade med tidigare projekt då tyckte hon det var så otroligt unifikt. Och då tog vi det namnet nu när vi körde vidare med det här projektet. Ja, och vad gjorde vi sen då? Jo, sen har vi även ungdomar ute i Hackas ute på landsbygden och vi kände just det med pandemin, sitta på bussar och samåkningar och sånt, så lyfte vi även ut den här geocaching-rundan ut till Hackas så att de fick gå under rasterna, högstadieeleverna. De fick göra den här rundan. De fick en egen runda. Ja, precis. Så då fick de göra den på plats. Och vad gjorde vi efter det då? Sen startade vi upp de här andra aktiviteterna. Den 1 mars hade vi första kvällsträffen med ett gäng ungdomar digitalt. Det är en utmaning att ha någonting digitalt första gången med unga människor. Men vi hade några stycken som hakar på. Så vi körde ut fika och material till dem så att de kunde, så vi kunde pyssla och fika tillsammans den första gången. Mm. För att få bara starta upp och prova att träffas digitalt. Och det var ju jättespännande just det här när vi
de fick de här på, och de fick inte öppna de här påsarna innan träffen heller. Och men det var ju riktigt trevligt. Och under de här träffarna, vi jobbar ju med olika teman. Vi hade mod och vi hade kärlek. Och då var det ju, vi jobbade med bild och form, kreativt skrivande, drama, teater, dans. Musiken var tanken att vi skulle få in det, men det var lite svårt. Men får jag fråga, hade ni liksom inför varje träff, eller var det bara första träffen ni hade den här att ni körde, jag tyckte det var så häftigt där att ni körde ut små påsar med grejer som de inte fick öppna innan och allt det här. Var det vid flera tillfällen eller var det första? Nej, vi körde ut för varje gång. För sen hade vi också en, det här minner också ut i att vi hade en grupp på, med tjejer, det var en från elevhälsan, en skolsköterska som tyckte att de här tjejerna på Mariaskolan, en grupp tjejer, de skulle behöva få lite boostning och stärka sin självkänsla. Så att de kontaktade oss, så att efter skolan så hade vi även en grupp med tjejer då. De stannade kvar efter skolan och så träffade vi dem en timme digitalt. Och då inför varje träff så körde vi då ut. Men då körde vi inte ut påsar, utan då hade vi som en stor plastlåda med, ja, ena gången skulle vi måla, då hade vi målargrejer. Och vad har vi mer haft i den där lådan? Vi har haft utklädd, vi har haft teater. Dramapåsar. Ja. Och lera har vi hållit på med, tror jag, med den gruppen. Ja, vi har jobbat med lera där och så lite olika. Någon enkät har vi haft ut där. Och de fick, ja, det var allt möjligt. Det som skulle göras den veckan fick, ja, de i lådan den veckan. Mm. Och det funkar jättebra. Men det negativa som vi märkte då, det var ju sista gången när vi skulle ha den här. Vi fick dem aldrig att sluta. Utan vi tyckte som att, ja, men nu ska ni börja plocka undan. Och då hade de fått göra de här tavlorna. Som de hade fått måla och klistra grejer på och så här. Och när vi fick dem inte att plocka undan, så vi satt där, jag och My och Kattis och David. Ja, men nu måste ni börja plocka undan era grejer. Ja, men vi är inte riktigt klara än. Och så fortsatte de. Och vi kunde ju inte fysiskt ha tagit, nej men nu hjälps vi åt att plocka undan. Utan vi fick sitta där och försöka. Ja, men det var väldigt spännande. Men sen hade vi också en plats eller en träff med gymnasiet. Det är också efter att vi fått kontakt med elevhälsan. Så fick vi ganska, det var som att det rullade på när vi fick kontakt med dem. Och de visste vart vi kunde behövas mest. Mm. Så vi hade en träff med gymnasiet. Som... Där det var en hel samhällsklass som vi träffade. Mm. Och det här minner jag också ut i att jag fick igång en digital dramagrupp. Som vi träffades en gång i veckan. Och det var ju också jättehäftigt. Så att absolut att det har varit mycket, vi har fått kämpa för det här. Men det känns ändå väldigt positivt. Att vi, ja, lyckas genomföra. Nu är vi ju helt fullbokade under hela höstterminen fram till jul. Jo. Vad är det som händer framgent då i höst? Berätta. Ja, jag vill komma ha... så kommer vi ha... Ta du, Evalin. Nej, kör du. Vi har ett samarbete tillsammans med Face of Gällivare som jobbar med mjuka värden och kultur på arbetsplatser vanligtvis. Men tillsammans med dem kommer vi gå ut i alla högstadieklasser som vill. Och alla högstadieklasser har velat, så vi har... Ja, alla kommer inte kunna gå under hösten, för vi har inte tid till alla. Men alla vi har plats för kommer gå under hösten. Så vi har tillsammans med dem utvecklat ett koncept där både Unifikt och Face of Gällivare har liksom tagit det som vi tycker passar för högstadieungdomar och
kommer köra igång med det redan i september. Och det är ju 2 halvdagar. Alltså vi kommer träffa dem vid 2 olika tillfällen. Varje grupp på museet i Gällivare. Vi kommer samverka med dem. Och även förutom det då så kommer vi även ha en kvällsgrupp. Och då får vi se om vi kör den fysiskt eller digitalt. Vad kommer att hända på de här 2 halvdagarna då med de här högstadieklasserna? Ja, det är fullt. Alltså, just nu är det nästan lite för mycket innehåll och för lite tid. Men Face of Gällivare har ju en bra, ett bra koncept. Så vi har utgått lite från deras koncept och vad de har gjort tidigare. Och vilka värden de jobbar med. Och så har vi valt att göra det med våra... Jag är danslärare så jag har liksom den delen rörelse och dans. Och utifrån då FACE-koncept så har vi lagt in våra kulturdelar. Och FACE-koncept, handlar det om normer och värderingar? Ja. Eller? Ja. Ja. Men vi kan säga så här att vi kommer börja med att ha en frukost, mingelfrukost tillsammans med dem i varje tillfälle. Så att vi ser att de får i sig energi, alltså att de får i sig en bra frukost, att de orkar med de här dagarna tillsammans med oss. Så att vi kör hela biten, både det man får i magen och i själen och i knoppen och att man får röra på kroppen också. Mm. Så att det känns jätteroligt. Och så just den här kreativa, vi kommer ha med Mia Molin som jobbar som... Jag på museet i Gällivare. Jo, konstpedagog. Och hon kommer jobba med... Vi kommer göra en stor mobil som vi ska bygga på eftersom. Som med praktiska de får jobba med dem. Men även att vi ska fylla på den med annat också. Och den mobilen kommer de sen få med sig till sitt klassrum. Och hänga upp den där. Och ha det som en grej som de kan återkoppla till. Mm. Sen kommer vi också mellan de här 2 träffarna som vi har då med grupperna, eller varje grupp. Vi har lagt dem så att det är ungefär 4 veckor mellan träffarna. Så kommer vi även jobba med dem däremellan, kanske kontakta dem och ge dem kanske lite uppgifter också som de ska få jobba med, arbeta med. Så att det inte blir att ja, men nu har vi haft träffen och så går vi därifrån och så släpper de det. Utan vi ska ju försöka få igång dem. Till att kunna samverka och ja, få en bra dynamik i sin grupp, i sin klass. Jag ser att Cecilia Wagenius ställer en fråga här i chatten som är ganska lik den jag själv tänkte ställa. Och det är ju det här med fysiskt versus digitalt. Att är det något ni tar med er av de här digitala träffarna? Är det något ni kommer fortsätta med parallellt med fysiska träffar eller hur... Jo, det blir väl så. Dagtid så kommer vi köra det här, de här klasserna, de här större grupperna på museet tillsammans med Face of Gällivare. Sen kvällstid så kommer vi ju fortsätta. Vi har ju fått in anmälningar till kvällsaktiviteter då med Unifikt enbart. Och då får, men då får vi väl se då. Vi får väl prata med gruppen. Hur vill ni? Ska vi köra både och? Ska vi köra både digitalt och fysiskt eller ska vi bara köra fysiskt och vad är möjligt? Vi måste ju också se hur det ser ut framåt här. Ja, att fortsätta digitalt gör ju också att vi kan nå ut till byar och sånt. Så det är självklart att vi kommer försöka ha den tillgängligheten även om vi kan börja ses också. Mm. Christer Olofsson frågar hur ni har jobbat med delaktighet och inflytande. Ni förstår säkert frågan. Vi har ju pratat mycket om det, Eva-Lena, du och jag. Jo, nej, men det har vi tänkt på väldigt mycket från början. Så att inte vi har antagit det här tycker de om att göra och det här är bra för dem. Utan vi har ju haft en dialog med ungdomar. I och med ett förra Byakultprojektet också, där hade vi mycket. Det är därför det har minnat ut till det här. I och med att det har funnits ett behov och en önskan. Till att jobba vidare med just de här grejerna. Sen
under träffarna så kommer vi också, och främst under kvällsträffen, där har ju inte vi gjort en färdig planering, utan där kommer vi jobba utifrån gruppens behov och önskemål. Så att då är det ju någonting som vi gör verkligen tillsammans. Mm. Det vi gör dagtid, det har vi tagit in från tidigare behov, och även att vi har plockat in sånt som vi känner att det här behöver vi göra tillsammans med dem. Så jag har en fråga, men när ni har kollat med ungdomarna, har ni haft en fast referensgrupp eller har det varit en löpande dialog med deltagarna ni har haft? Ja, i tidigare projekt Byakust, då har vi haft en löpande dialog, för där har vi jobbat väldigt mycket med delaktighet och vi har planerat tillsammans. Sen har vi även haft en ung kulturgrupp inom det här Byakult-projektet, och ja, men det har väl varit en pågående dialog. Sen tror jag nog kanske att vi också har gjort något frågeformulär, men det har väl inte gett lika mycket som att sitta och prata tillsammans med dem. Jag skulle vilja tipsa alla. Jag kommer att skicka med den länken. För i höst, för ganska precis ett år sedan, inte fullt ett år sedan, så har Unifikt haft ett webbinarium som är inspelat och finns på Norrbottens kulturskolors hemsida, där ni berättade om vad ni planerade för året. Då trodde vi ju inte att pandemin skulle hålla i sig så länge. Men där finns en mer fördjupning i konceptet, kan man säga, som ju är en fortsättning på Byakult. Och ni har ju jobbat i många, många år kring det här. Nu ska vi se. Här är en person som frågar. Hjälp, det försvann. Nej. Har vi haft fler för teman? Ja, precis. Två teman, mod och kärlek. Några fler teman. Ja, vad har vi haft? Fantasi hade vi en gång. Drömmar. Glädje. Nu sitter jag och bläddrar här. Så att det har en massa olika. Drömmar var ju väldigt spännande. Just vad drömmer vi om på nätten och vad har vi för framtidsdrömmar? Och hur hanterar vi dem? Det var jätte... Har ni arbetat någonting med lite tyngre teman? Alltså till exempel, eller vad ska man säga, med negativt laddade teman, typ sorg eller så? Ja, jag tycker Kattis har ju tagit upp vår hälsocoach. Hon har ju, vi har ju jobbat med både och, tycker jag. Både det här positiva och de här, för, ja, säger du. Själva temana har ju varit positiva på alla de här, men i princip alla gånger vi har träffats så har det ju kommit in på liksom motsatsförhållanden och det som inte är glädje och det som inte är hopp och kärlek. Och, så det har kommit ganska naturligt in. Vi har 2 minuter kvar. Jag hade gärna velat fråga lite mer. Alltså, ni har ju namedroppat väldigt många samverkansparter. Ni har ju samverkat med, det känns som halva Gällivare. Hur viktigt är det att hitta de där fritidsgårdarna, biblioteken, museet, elevhälsan inte minst, vilket verkar också ha varit en. Nej, men det är ju... Elevhälsan hade vi, där var det faktiskt för att jag pratade om dans för hälsa med elevhälsan och då kom vi in på Unifikt och det slutade med att jag pratade mer om Unifikt än dans för hälsa. Och de har ju nu också blivit involverade till höstens aktiviteter. Vi kommer ha en träff nu innan vi träffar de här grupperna, så kommer vi träffa pedagogerna som har hand om grupperna, plus även elevhälsan kommer finnas med där, för de är ju ute på skolorna och jobbar egentligen mot samma mål, mot ett bättre välmående. Så att vi försöker som synka ihop oss nu så att vi inte jobbar på olika, från olika håll. Så det är ju, har ju en otroligt positiv betydelse för oss att vi har fått med dem. Och men sen även andra är ju där vi har liksom haft möjlighet att komma ut till. De har ju redan kontakt med ungdomarna på ett bra sätt. Och sen att få in ny kompetens, annan kompetens. Och se
saker, att man kan komma in från olika vinklar och hitta, ja, olika arbetssätt. Vi får ju lära oss något nytt varje dag. Det är det som är så himla bra. Superspännande. Alltså det är jättespännande att höra, jättespännande att följa. Vi ska säga något om finansieringen. Kulturstark finansierar Eva-Lena en dag i veckan tror jag där. Lönen för Eva-Lena för att samordna egentligen allt. Men sen har ni också finansiering från andra håll för att kunna. Kan ni säga några ord om det kanske? Ja, men det är ju jättebra att vi har kunnat, i och med att projektet också har varit, men det är ju egentligen ganska stort. Vi är ju några anställda och så här. Så är det ju bra att kunna dela upp det i mindre delar och ha olika, flera finansiärer. Baksidan med det är ju när man ska rapportera in allting. Ja. Men det funkar. Man får gråta en skvätt och sitta och jobba. Så går det bra. Ja. Nej, men det känns positivt. Vi har pratat precis på morgon innan vi startar, jag och Eva-Lena, att vi hoppas kunna, det kommer inte att bli något webbinarium i höst, men däremot efter det här läsåret eller efter kanske till våren, där ni får berätta lite mer om hur det gick faktiskt. Och vi har ju faktiskt med i projektbeskrivningen att vi skulle göra besök runt om i Norrbotten. De som är intresserade av att ta emot oss och ha en workshop tillsammans med oss. Men det kunde vi inte genomföra då i och med att det var, ja, den här pandemin då. Men det kanske finns möjlighet till hösten, så vi kommer ju gärna och workshoppen tillsammans med er. Det vore ju visa lite grann hur vi jobbar. Men då jobbar vi ju praktiskt, att vi jobbar med de olika grejerna. Härligt. Och då, om man vill det, hur gör man då? Ringer dig eller kontaktar dig? Absolut. Ja, och dina kontaktuppgifter kommer med kring den här. Hörrni, vi tackar Eva-Lena och My från Unifikt i Gällivare. Tusen tack.